Tjena som massa Therese och välkommen tillbaka till Survival med Therese. Jag har fortfarande ingen aning vad den här serien ska heta. Ni måste kommentera det, hjälp mig med det här, för Survival med Therese är inte direkt något open namn. I alla fall, det börjar bli natt som ni ser och jag är inte riktigt förberedd, eller är det? Kanske är det. Jag ska göra en säng i alla fall, så kan vi skippa natten. Sådär. Så det var ett tag sedan förra avsnittet. Jag har haft lite annat att göra. Typ, ja, saker. Men snart är det sommarlov och ja, då kommer det komma fler videos. Kommer komma en massa fler. Hoppas jag. Ifall jag inte har läxor då också. Så i det här avsnittet hade jag tänkt vara lite produktiv och göra någonting. Typ, fackla. Det här är bara temporärt hus. Vi ska inte ha ett litet grått hus. Det här kanske blir vår mind senare. Men vi ska fokusera på att samla ihop material för att bygga ett hus och sånt. Så. Ja. Jag vet inte. Huset ska... Ja. Alltså jag tror vi behöver hitta ett bättre plats för det här huset. Jag vet inte om det här blir så underbart fint. Tänk att ha ett hus här. Kanske vill ha det ute på plainsen där, för där är det fint faktiskt här ute. Och så... Aha. Kaxa det. Det har inte ens någon potion att kasta. Nu fick vi lite sånt här, det är ju bra. Jag vet inte, kan inte sånt. Kan inte brewa faktiskt. Du måste lära mig. I alla fall så... Här har jag tänkt att jag startar ett litet schema, eller vad jag ska säga, på YouTube. Att jag kommer ladda upp en video varje dag. Och nu ser ni, du har sagt 50 gånger Hugo, men du håller aldrig. Den här gången kommer jag hålla det. För annars vet jag inte att jag har varit så inaktiv, för att jag inte har haft tid för att liksom spela in. Och då har jag... Det är liksom inte kunnat lägga ut någon video, men jag har fått en liten tanke att jag spelar in massa videos på typ samma gång och så lägger upp dem planerad, som så här, jag ställer in när de ska laddas upp. Så det kommer jag göra, så det kommer få en video varje dag. Så det kommer bli skojs. Jag vet att jag redan har sagt det, men tack så grymt för 2000 subs, det är awesome. Och ifall ni inte redan, eller ifall jag inte har lagt ut videon, så, ja då är det inget. Men ifall jag har lagt ut videon, då måste ni kolla min 2000 subs specialvideo information, så ni ser liksom vad som händer och vad ni kan delta i. Så det blir, många som deltar i det, för det behövs kan man säga. I alla fall vi... Jag vet inte, nu har jag typ tappat bort mig hemifrån. Inte så jävla smart. Det är nog här nere för berget. Där. Just det, jag sprang bort här. Jag kommer knappt ihåg vad jag gjorde i förra avsnittet. Det var snart en stark trä. Jag tycker vi börjar med att... jag tycker vi börjar med att göra ett stort hus från början. Så vi slipper så massa episoder senare. Så, ja. Bara för att ni ska ha lite roligare när ni kollar på den här videon, så ska jag skippa lite tills jag har lite mer trä. Så. Så nu tog min pickaxe slut. Så det här är... Nu har jag så fått lite till. Jag har nästan 2 stacks trä. Så det borde räcka ett tag. Jag tycker jag vidare och hittar ett ställe att bygga på. Jag tror det är nog bäst ute på plainsen, för då har man stor yta till att göra vad man vill. Tills man... Oh shit, jag tappar bort mig. Här är det, tror jag, kanske. Smart Hugo. Det är nog här. Där borta, typ. För jag tyckte det såg fint ut. Jättefint. Så där ska vi bo. Men,
Vänta, här är ni mitt grotthus. Och så var det så här litet? Ah, ja. Ah. Men då kör vi här då. Vi fixar ett kraftbänk. Och så gör vi en spade så vi kan hugga bort. Jag tror vi behöver göra så. Hugger du så dum i huvudet? Så, då kan vi hugga lite jord här så vi får plats. Okej, så nu har vi högt lite dirt. Det var inte alls så mycket som det kändes som, men det är i alla fall någonting. Så här behöver vi bygga vårt hus. Så ja. Ingången. Fy fan, hur? Okej. Eftersom det här ska vara seriöst så kan jag inte hålla på med så här bullshit. Jag heter Sticks och fixar en yxa. Och en typ två spadar till. Så... det vi ska göra är att vi ska ha så här fint. Det börjar bli natt redan. Vi ska ha så här. Och jag är verkligen inte vaken. Även fast klockan är 6 så är jag helt sjuk. I mitt lilla dumma huvud. Nej, kycklingar gillar inte dig. Ingen gillar kyckling. Förutom jag. Va? Jag tycker vi har det här. Som typ ingångsmattan. Fråga mig inte varför. Det bara ska vara så, okej? Och här ska vi då ha två dörrar. Tar ganska mycket såna. Och så gör vi två stycken dörrar. Okej, nu måste jag gå hem och sova bara lite fort. Sen tar vi med oss ugnen och sånt hit. Hello? Så. Och kommentera ifall ni gillar den här serien. Ja, den är kul att spela in i alla fall. Så jag hoppas det är kul för er att titta på den. För jag har aldrig riktigt gjort en... Eller jo, vad fan försöker vi lura. Men jag har inte riktigt gjort en Let's Play. Förut som jag verkligen har försökt göra seriös. Jag har mest typ lekt runt med mina kompisar och... Jag vet inte. Men den här kan jag försöka seriös och liksom köra på länge tills vi har typ en... En hel värld liksom. Vad man nu vill kalla det. I sitt lilla hål. Här nere ska vi i alla fall ha cobblestone tänkte jag. Liksom så här som ram runt huset här nere bara. Så vi drar och hugger lite. Medan kanske vi hittar någon iron också. Och det blir fint. Kol! Fin kol. Den är från Östergötland. Men nu det är inte så bra på det här. Borde inte hugga lite långsammare. Nej, vi skiter i det här kolen. Nej, det gör vi inte. Kol är alltid bra att ha. Så. Ja, vad ska man prata om nu liksom? Ja, myror som man kanske haft. Så ja, det jag tänkte med huset är att det ska vara ganska stort. Det ska det vara, jag tror det ska vara typ två våningar eller något sånt. Så
Det kom, och så kommer det vara kanske typ... jag vet inte riktigt hur stort, men det kommer vara i alla fall så stort som man kan bo i det länge. Och så hade jag tänkt att senare... Nu planerar jag väldigt mycket i förväg här, men vi kommer ha massa farms och sånt som vi kan liksom farms med. Ja, ni förstår. Och nu går min pickaxe under. Så, men jag tror det här räcker för lite i alla fall. En stack och 8. Så ja. Och det här ser inte fint ut just nu, men oroa dig inte, det kommer bli nej. Det kommer bli bättre. Jag kan inte rekommendera att det kommer bli bra, men någonstans där. Alltså nu funderar jag på ifall det verkligen, för det ska vara fönster och sen ska det vara så här direkt ovanför fönstret. Det kanske blir asfult. Jävla. Och jag är inte direkt proffs på att bygga hus, så ni får ursäkta det, men förhoppningsvis kommer jag bli bättre under den här Let's Play. Alltså serien, inte under idag. Okej, men nu märker jag att det ser för jävligt ut. Eller? Nej, vi kör på det just nu i alla fall. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Så. En. Så. Och. Typ 1, 2, 3, 4, 5. Funderar på ifall vi, hur ska vi göra här? Om vi ska ha liksom wood här. Idiot. Så här. Nu blir det fint. Mitt inventory är helt proppat av skit. 1, 2, 3, 4. Så gör vi. Och så här. Det här ser ut som värsta noobhuset. Jag fattar inte. Kan du förstå att jag brukar vara med på X-Force? Helt jävla sjukt. Med de här byggskillsen. Hur gjorde jag här? Jag gjorde så. 3. Och så. Det här blev inte lika stort som jag tänkte mig, men det får duga till en början. Jag tror inte vi ska bo kvar just i det här huset. Vi kanske liksom... Vi kanske blir vandrare. Man vet. Det kanske blir värsta äventyret det här. What? Hur är en idiot? Okej, så det här är liksom första våningen. Vi börjar med att bygga första våningen bara så vi inte liksom dödar för många. Jag vet inte hur jag tänkte där. Förmodligen inte alls. Jag tänkte med stortån. Eller lilltån. Och det är nu jag ska göra så här. Ligg kvar där, du blir fin. 1, 2, 3, 4, 5. Fråga mig inte varför jag har just 5. Det bara känns som ett fint nummer. Har jag med, tror jag? Ja. Bra. Vi behöver gå och smälta sand också. Men jag tycker vi fixar golvet först, för det känns som ett ganska viktigt just nu.
Ja, vi tar allt då. Ifall det är någon som har varit subscribed riktigt länge, ända sedan min första kanal, då vet ni servern Aquila. Ifall någon kommer ihåg den, då är ni fucking grym. I så fall får ni kommentera, för det är awesome ifall ni har varit subscribed så länge. Och er som inte har skit om vad vi pratar om, ni kommer inte ha skit om vad jag pratar om först typ. Berätta vad min gamla kanal heter, men det kommer jag inte göra. Vi har förnäsarna i vårt sovrum som kommer att vara... Vänta, vi har ett kök här. Ska det vara så och... Vi ska bara ha 3 stycken. Så jag tänkte att vi skulle liksom dela upp huset så vi har inte bara stort öppet som det brukar vara i de flesta husen. Utan vi kommer ha olika rum. Så här kan vara där man går in. Liksom. Och sen så kommer vi ha... nu blir det skitfullt för jag har inga logs. Men ja, det kommer vara flera olika rum som har olika meningar och sånt. Kanske kan ha ett sovrum här. Det blir fint. Det blir fint, fint. Och här kan vi till exempel ha... typ kistor. Och så kan typ här vara allrum och kök. Jag tänker som värsta arkitekten. Jag får säga helt mentalt handikappad. Får. Vi behöver 2 sängar, annars kommer det inte bli snyggt. Så jag hugger de här. Kom ihåg att man hugger får. Vi behöver också mat. Så vi behöver hitta kor. Eller kycklingar. Gud vad mycket får det är. Vi ska ha en fårfarm sen. Så... Finns det inga fler kycklingar? Jag kommer inte leva på 4 kött särskilt länge, men... Okej. Jag vet att den här videon blev... Jag vet inte ifall den är längre än vanligt. Det kanske bara känns längre för att jag skippade när jag högg trä och sånt, så ni såg inte det. Men det känns att det här är en ganska lång avsnitt och det är mysigt. För i mitt förra avsnitt var det askort. Det är förmodligen inget särskilt kul att kolla på. Så där. Vi måste verkligen skydda oss från monster. Men... Jag lägger ut våra sängar. Vart är min andra säng då? Hallå? Tog jag inte den? Jag håller den. Jag är helt handikappad. Helt handikappad. Jaha. Smarta Hugo strikes again. Ja, men vi hörs ändå. Ja, jag längtar till så här glass paint över hela huset. Det kan bli fint. Nu går jag och lägger mig. Sov. Jag vet inte ens vilken difficulty jag har. Kanske inte ens har monster på. Än normal. Ja, men det är bra. Sen när det blir lite bättre kan jag ändra till hard eller något. Så, nu har vi lite mat. Och... Vi går och hugger lite sand för att avsluta det här avsnittet. För det är, jag vill att ni ska ha ett långt avsnitt att kolla på. För det är mycket roligare än typ 10 minuter. Så. Ja. Här är lite sand. Sandhörnan. Men. Är det clay här? Nice. Det kan vi behöva. Jag vet inte ifall man har clay till någonting. Det är till bricks, men... Jag vet inte. Vi tar för skojs skull. Vi går över dit. Där finns det mycket. Och sugar canes också. Det kan vara bra att ha. Alltså mitt inventory är helt proppat. Jag hugger sand istället.
Jävla vatten ska alltid komma och förstöra mina drömmar. Hallå, stäng av. Stäng av vattnet genast. Tack. Hej far. Mår du bra idag? Det är en fin dag. Ser du solen? Solen dör! Det ligger sand och sockerrör. Kan vi plocka upp de här? Vi kastar ut blomma. Vi behöver ingen blomma. Undrar hur det ser ut i mitt hus. Jag låter invaderat av monster. Det är ett sandslott här inne, känns det som. Varför inte? Okej, jag tror det här räcker snart. Vi har över en stack och vi ska ändå bara ha glass panes, så det här räcker nog. Däremot kanske inte kolan räcker, men det är inte mitt problem. Det här är vårt underbara hus. Ja, ah, fy fan, det är fult. Men det får vi leva med. I alla fall några avsnitt till tills jag fräschar upp huset lite. Jag måste göra en kista så jag kan lägga saker i. Jag lägger den här. Det vill bara ha där. Jag har inte ens råd med en kista. Hej, nu är det dags att gå och hugga. Hej kyckling. Hej då kyckling. Tack för ditt ägg. Jag kan gärna ta det här mot svamp. Nu borde vi kunna göra en kista. Ja, två stycken. Pinnen, typ. Jag kan inte prata idag om ni inte har märkt det redan. Här sätter vi det och så lägger vi allt crap. Bara så vi kan få plats med det vi behöver. Jag lägger i allting så tar jag bara ut det jag behöver. Jag behöver svärd, det och det. Jag behöver mat och så behöver jag kol och sand. Till en alkohol så delar vi ut det. Aha, det var jämnt fördelat. Och så ska vi lägga ut det här i tre stycken. Och det här i tre stycken. Så där. Och jag tror det är allt för det här avsnittet. Så ja. Tack så grymt för att ni kollade på videon. Och ja. Ni får helt enkelt kommentera ifall ni vill ha mer av den här serien. Så får ni så ha det så bra. Och hejdå.